Och panels, ja. Så ja. Hör lite mer. Panels. Så. Så. Now. Feeling like a wrecking ball. Na-na-na-na. Okej, ni får inte göra att när jag sjunger den sån. Ni kommer att trycka press X button. Ja, längst upp. At the button below. Inte below. Det är inte. Sådär. Ska vi lägga en chest. Där här ska mina viktigaste saker vara. Okej, vi gör wollen här. Men då ska vi ha lite skyltar väl. Så man vet vart jag har lagt dem. Såklart det kommer komma också. Sen tänker jag hjul. Jag tänker gå in på ett hjultäcksverk och ladda ner det. Så kommer vi ha hjul. Kommer fixa det. För det är hjul. Då måste man ha det. I just want them on my own. And the dreams come true. Okej, ni vissa vi kanske inte gillar julmusik, men ja. Vissa vi kanske inte firar det. Det är jag. Så välkommen till kanalen. Okej. Wool. Material. Material. Mat. Mat. Material. Material. Ma mat. Material. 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 Ja, jag vet inte. Jag står och tänker på material. Material. Mat och ingredienser. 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 Så. Nej. Det är till så här så himla fel det där. Så här. Så man ska mat. Och. Ingredienser. Ingredienser. Vänta. Sorry, men jag måste kolla på detta. Sök. Men alla kan inte alla allting. Vad är detta ingrediens i Coca-Cola? Vad fan? kan man kopiera detta? Och skriva. Mat. Och. Ingredienser. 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 Så.
materialsystemet så för det. Oh my god. Oh my god. Vad är detta? Wool. Ja, det är så då. Mat och ingredienser. Sådär. Okej, så ha. Vad ska vi göra där? Blocks och sen vad ska de med där det ska vara sten blocks och sen sten den andra sten så. Jag måste ta bort den här. Nej. Sten. Sten. Blocks. Det är inte roligt att kolla på detta, jag vet. Det måste göras. Så får vi ha det så länge nu. Nu skiter vi det. Okej, ta glaset. Ja. Och nu ska vi gå och leta efter en cave. Och en i caven lite grann. Först ska vi sova. Wake sleeping on the dream.